tänkte jag presentera en studie framförallt som vi har gjort på uppdrag av UHR som nämndes här tidigare, där vi har haft möjlighet att använda det enorma forskningsmaterial som finns lämnat av Erasmus-studenter som kommer hem efter att ha varit ute och fyller i en massa frågor om varför man åkt ut och så vidare och vad man har tyckt att det här har gett och så vidare. Så det kommer vara fokus här. Men jag kommer in på en massa andra saker också. Tyvärr är tiden knapp så vi kommer inte hinna så mycket frågor och sånt. Men ni får gärna läsa och mejla om det är något ni funderar på. Vår idé här i den här studien är lite grann att vi vet ju en del när det gäller väldigt generella saker. Vi vet liksom vilka länder som är populära, vilka områden man åker inom och så vidare. Och vi vet lite grann att det är vanligare bland kvinnor till exempel, eller att de med mycket resurser är mer vanligt frekvent att de åker utomlands. Men hur det här hänger ihop vet vi lite mindre om, och det är lite det vi tänkte diskutera idag utifrån den här rapporten då. Sen när det gäller just internationell studentmobilitet, det är väl liksom det man egentligen förknippar allra tydligast med det här med internationalisering, att vi åker utomlands, studenter och så vidare, tillbringar tid utomlands. Så det är inte konstigt att liksom fokus blir på det. Samtidigt så är det ju ett väldigt intressant område, för det säger ganska mycket om hur man kan förstå det här med internationalisering. De motiv och drivkrafter som kan finnas här då, där är det viktigt att skilja ut sånt som är liksom mer akademisk, utbildningsrelaterat, som kopplar ihop med kvalitet till exempel. Det är ju dock inte de enda motiven här. Det kan ju också finnas politiska motiv. Erasmus-programmet är väl ett särpräglat exempel på detta, att man vill öka mobiliteten inom Europa just för att stärka liksom den politiska enheten. Kulturella motiv kan ju finnas, att man vill öka förståelsen. Det låg lite i 1974 års utredning att skapa bättre förståelse och så vidare. Ekonomiska incitament kan ju handla om att man som land vill dra till sig mer pengar från utländska studenter och så vidare. Men det kan ju också vara på lärosätesnivå att man behöver intäkter helt enkelt. Därför blir det här intressant. Sociala motiv kanske framförallt kopplar ihop till de som åker, att man vill liksom skaffa sig bättre möjligheter att ta sig fram här i världen. Så det finns en rad olika motiv här, och man bör också då skilja mellan att de här nivåer, drivkrafterna och så vidare, motiven, de kan ju finnas på olika nivåer. Ett land, en nation kan ju ha vissa typer av drivkrafter, medan en individ kanske har helt andra drivkrafter, eller en institution ytterligare drivkrafter. Så det är ju liksom inte så att allt behöver hänga ihop i någon tydlig harmoni här, utan det kan vara olika typer av drivkrafter. Och det kan ju också naturligtvis vara väldigt skilda drivkrafter bland olika typer av studenter, vilket ska återkomma till. Det man kan se också, det är ju en tydlig trend mot att ekonomiska drivkrafter blir allt viktigare. Alltså när vi inför studieavgifter så är det ju liksom ekonomiska motiv som ligger allra djupast i detta, för att det börjar kosta väldigt mycket pengar helt enkelt. Och då måste man liksom hitta ett sätt att få in pengar också. Det här skiljer sig ju lite om liksom hur man resonerar om de här sakerna på 70-talet. Då var ju liksom det ekonomiska väldigt nedtonat och helt andra typer av politiska, kulturella motiv mycket vanligare. Så det har skett liksom en förflyttning här över tid mot mer tydliga ekonomiska drivkrafter. Nu är inte Sverige något extremt land här, utan det här är ju väldigt mycket mer utvecklat i många anglosaxiska länder som Australien, Nya Zeeland och så vidare. Okej, när det gäller studentmobilitet så bör man ha koll på, det här är ju inga nyheter för er som jobbar med såna här saker, att det är liksom väldigt stor skillnad mellan free movers och utbytesstudenter. Den stora mängden är ju faktiskt free movers som arrangerar sina studier utomlands själva. Och man bör komma ihåg här att det är alltså stora skillnader här. En sån sak är ju att free movers tenderar att läsa hela utbildningar utomlands, medan utbytesstudenter gäller liksom delar av utbildningar. Därför talar man om degree seeking och credit mobility. Så att det är en viss skillnad där. Det brukar också benämnas som någon form av free movers kallas ibland också för spontan mobilitet, vilket låter lite konstigt med tanke på all den energi man måste lägga ner för att ta sig utomlands, till skillnad från liksom mer organiserad mobilitet här. Men
Ännu viktigare är att Freemover-studenterna, de följer ju mer en tydlig marknadslogik, medan utbytesstudenter följer en mer politisk logik och är också en idé om ett utbyte, ett 1-1-förhållande. Medan vad det gäller marknadslogiken är ju att ja, men det finns ingen begränsning utan att vi måste ha plats och folk måste kunna betala. Annars kan vi liksom expandera hur mycket vi vill. Så det är en viktig skillnad. Vi har också liksom mer utbildningssociologiskt tänkt på det här som att utbytesstudenterna, där handlar det om en additativ strategi. Man lägger till något till sin nationella utbildning så får man ett mervärde så att säga av sina internationella studier. Medans freemover-studier generellt sett har varit mer av en alternativ strategi. Man väljer bort studier i sitt hemland till förmån för studier utomlands. Vinsterna kanske är mycket större medan riskerna är också kanske också mycket större. När det gäller Erasmus är det ju intressant att notera att i praktiken är ju inget rent utbyte utan det är ju betydligt många fler som vill komma till Sverige än det är som söker sig ut från Sverige. Så att det är ju inte en klockren utbyteslogik här. Det man kan se är ju att det är liksom ett ökat intresse för att studera i Sverige. Problemet är ju att entusiasmera svenska studenter att läsa utomlands. Det där är ju liksom utmaningen. Det här känner väl ni till mer än några andra. Lite övriga uppgifter, ni behöver inte läsa detta, men hela poängen här är ju att stora lärosäten har mycket internationella studenter. När man pratar om internationalisering på hemmaplan så är ju liksom internationella studenter en resurs. De bidrar ju med liksom internationalisering och då har man ju olika typer av volymer. Men kanske ännu mer intressant är ju när man tittar på andelar då får man en helt annan lista. Då dyker det upp ganska små lärosäten som Handelshögskolan, Konstfack, Röda Korsets högskola och vissa tekniska utbildningar, KTH, Chalmers och vidare. Där är en stor andel studenter, utbytesstudenter i det här fallet, som utgör en form av resurs för internationalisering. Här är en bild över freemover-studenter. Och det här är liksom poängen här att plocka in de här är att det visar på någon form av marknadsläget. Vilken typ av utbildning eftersträvar studenter, svenska studenter när de åker utomlands? Så det är väldigt koncentrerat till samhällsvetenskap, humaniora och hälso- och sjukvård. Det är liksom de tre stora dominerande områdena. Vi kan komma tillbaka när vi sen analyserar den här enkäten. Så hålla detta i minne. Utbildning som Henrik pratade om är ju försvinnande få. Det är ju i princip ingen som ägnar sig åt detta på freemover-nivå, så att säga. Sen är det ju frågan om och vad finns det då för internationaliseringskapacitet i de olika utbildningarna? Här är det extremt stora skillnader, skulle jag vilja säga. Vissa utbildningar, där har hälften av studenterna någon form av internationell erfarenhet. Det gäller till exempel civilekonomutbildningar, vissa tekniska utbildningar och så vidare, eller en tredjedel och så vidare. I andra änden av det här så hittar man ju då utbildningar där man är nere på 1%. Förskollärarutbildningen är ett sådant exempel. Alltså 1 av 100 studenter har en erfarenhet av att läsa utomlands. Så det här gör ju väldigt olika villkor för internationalisering på hemmaplan, så att säga. Och det är ju viktigt att hålla i minnet. Nu har jag inte tid att gå in på det, men man kan ju också koppla ihop det här med hur det svenska högskolefältet ser ut. Och då ser man ju att internationaliseringen är som starkast bland de lärosäten som har mest resursstarka studenter. Så det finns ju en väldigt tydlig koppling här till vilken typ av studenter man rekryterar och vilka nivåer man har av studenter som också tar de här möjligheterna. Det är viktigt att komma ihåg att det hänger ihop med detta. Nu då, för att presentera den här studien vi har gjort som för en vecka sedan publicerades på UHRs hemsida. Så ni kan ladda ner den och läsa efter presentationen. Den har jag gjort tillsammans med André Bryntesson och Ashley Haru som utgör liksom det här navet i detta forum för studier av den högre utbildningens internationalisering. Vi använder som sagt en enkätstudie här. Det är ju väldigt
extremt bra försvarsfrekvens här. Alltså jag tror vi har nästan 100%. Det är nämligen kopplat till ekonomiska incitament. Man får nämligen inte ut sina pengar om man inte fyller i enkäten. Det är väldigt tacksamt för oss forskare att det är på det viset. Man kan ju misstänka att folk inte är då så seriösa när de fyller i, men vi har liksom inte sett några stora problem här att folk skulle inte svara sanningsenligt, utan det tenderar att bli begripliga resultat i alla fall. Vi har använt en fransk metod här för att analysera detta, apropå internationalisering, tribut till det franska samhällsvetandet, statistikkunnandet. Det här säger bara att det här är rätt, speglar väl studenter i stort. Det är fler kvinnor och det är huvudsak svensk nationalitet. Det är mer grundnivå än avancerad nivå. Det här är ju rätt intressant att när det gäller studieinriktning så är det alltså företagsekonomi och ekonomi som dominerar väldigt starkt i den här undersökningen. Så det är områden där man verkligen tar hand om den här möjligheten att få åka ut via Erasmus. Sen är det samhällsvetenskap och ingenjörsutbildningar. Återigen kommer utbildning ganska långt ner här. Det är förvånansvärt lite också inom naturvetenskap. Alltså man tänker att naturvetenskap är extremt internationaliserat, men på den här nivån så är det ju inga imponerande antal man skickar ut. De viktigaste länderna är de stora länderna, Storbritannien, Frankrike, Tyskland. Nederländerna ligger väl till, Spanien, Italien och så vidare. Sen då, det vi har gjort i den här analysen är att analysera tre områden. Vi tänker oss att för det första någon form av akademiska motiv och syn på detta har en stor betydelse. Det här med inställningen till kultur och språk, att man ser det som viktigt att lära sig andra språk eller att man vill uppleva en annan kultur, utgör ytterligare ett tema. Och slutligen har vi det här med arbetsmarknad, att man ser det här som viktigt för sin framtida position på arbetsmarknaden, utgör ett tredje sätt av frågor. Sen har vi totalt sett då ganska många frågor och svarsalternativ, så det är rätt mycket information som vi har petat in i den här analysen. Och vi har kodat det ganska brutalt, liksom, att till exempel, nu är det så litet här, där frågan gäller... Vad var motiv för att studera utomlands? Att få ta del av ett annat undervisningsinnehåll. Då har vi kodat nej, det var inte viktigt. Ja, det var viktigt. Så en väldigt brutal kodning. Men givet att det är rätt mycket information så får man ändå ut ganska mycket komplexa svar här. Och det man ser att akademisk orientering och arbetsmarknad är de viktigaste områdena här. Och det är det man ser på den första axeln som ni snart kommer att få se. Det här med kultur och språk är en egen dimension i det här. Det hänger liksom inte riktigt ihop med de här första, vilket är väldigt intressant. När man sen då... Ja, här är alla studenter som har svarat. De placeras i det här rummet utifrån hur de då svarar på den här enkäten. Och då ser man att den här första axeln som separerar de största skillnaderna i materialet, den skiljer ut då de som tycker det här med akademi är väldigt viktigt från de här som tycker att de här akademiska motiven och arbetsmarknadsmotiven är väldigt viktiga, från de som tycker att det där är oväsentligt för varför jag valde att studera utomlands och för vad jag fick ut av det, så att säga. Lägga till med tiden. Jag vet inte när jag börjar riktigt. Du har exakt 2 minuter. Okej, vi kör snabbt. Okej, då har vi det här andra axeln är kultur. Uppåt så är det att man inte tycker om det. Det är inte viktigt med det här med kultur. Neråt viktigt. Så då får man en massa poler i det här rummet. Och man ser då att den här är rätt intressant. De flesta är väldigt nöjda med det här. Det kanske hänger ihop med också att man får betalt här. Jag ska inte dra den. Men överlag så är man väldigt nöjd. Det är väldigt få som är missnöjda. Och ju mer man tycker att de här akademiska arbetsmarknadsmotiven är viktiga, desto mer nöjd blir man. Sen finns det ju då en väldigt tydlig geografisk dimension i det här. Och det är ju helt enkelt så att där kulturen är oviktig, då åker man till nordiska länder. Det är inte så exotiskt. Medan däremot där kultur är viktigt, där handlar det om liksom, medelhavsländerna helt enkelt. Frankrike, Spanien och så vidare. Sen finns det också den här öst-väst-dimensionen. De som
tycker att det är viktigt med akademiska motiv och så vidare, där är mer västorienterat. De som inte tycker detta är viktigt eller inte har fått ut det, då är det liksom Östeuropa som är kraftigt underrepresenterat också, ska läggas till. Det är väldigt få studenter som åker till Östeuropa. Då får vi hoppa lite här. Det är inte så stora skillnader där. Det här är ju intressant då, är ju att de som då är mest orienterade mot kultur, att det är oviktigt, det är just de som läser på kulturorienterade utbildningar. Det är lite intressant. Medan däremot där kulturen är viktigast, det är de som läser ekonomi. Och det där hänger nog ihop med att liksom för ekonomerna så är det här språk och kultur ett tillägg, verkligen. Att man är ekonom och kan tyska eller franska. Medan för de som studerar konst och så vidare så är man integrerad i en, liksom ett nordiskt sammanhang av konstnärlig utbildning. Där det liksom har ett stort värde i sig. Och bra kvalitet och så vidare. Vi får hoppa på lite där. Jag vet inte om det något... Ja, jag ska lägga till det också att det är inte bara de här länderna som är viktiga här när det gäller kultur. Här dyker också lärosäten upp i vissa städer, som Berlin till exempel, blir väldigt viktigt för den här kulturpoolen. Så att det är inte bara utbildning man liksom säljer vidare här, utan det är liksom världsstäder och spännande miljöer också som är viktiga. Medan då där uppe i det här hörnet där det är väldigt viktigt med akademiska motiv, där dyker de här högt placerade rankade skolorna upp. Liksom. Det är det som premieras där. Konklusion då. Många olika typer av motiv för att studera utomlands. Det här akademiska och kulturella står i viss motsatsställning här. De akademiska och arbetsmarknadsmässiga hänger ihop med nöjdhet. Kultur har liksom en egen dimension, verkar inte riktigt hänga ihop med detta. Och det här tycker vi då nyanserar bilden lite grann av Erasmus. Att man primärt har tänkt på detta som liksom, ja, något man, liksom möjlighet att ta lite sabbatsår och åka ut och festa och så vidare. Men den här gruppen som är väldigt fokuserad på det akademiska och få ut något av detta är rätt betydande helt enkelt. Det finns dominansstrukturer här, centrum, periferi, nord, väst, syd, ost och så vidare. Och slutligen då, om man ska ta en större grepp om det här, så måste man ju konstatera att utlandsstudier är tydligt relaterat liksom till högskolefältets struktur, vad man har för resurser och så vidare. Ju mer resursstarka studenter, desto mer internationalisering och så vidare. Men det finns också betydande skillnader när det gäller studieområden, liksom som vi såg till exempel ekonomi är väldigt företrätt här. Och man bör nog också då tänka in det här i förhållande till arbetsmarknaden. Alltså för till exempel vad det gäller lärarutbildningarna så är det så att man får ett jobb ändå. Man behöver inte liksom toppa sin utbildning med något, medan det kanske inom ekonomins område är en helt annan konkurrens. Och slutligen bör man ju också notera att internationalisering är resurskrävande för alla inblandade, men att det vanligen då kan ge ganska hög avkastning. Dock ett väldigt komplext landskap att navigera i. Det är lätt att gå fel. Det kommer ni in i bilden och kan vägleda i detta sammanhang. Jag stannar där. Tack.